Välkommen till Inblick blågult, Magdalena Eriksson. Hur är läget med dig? Tack så mycket. Jo, men det är bra. Det är väl så pass bra som det kan vara under omständigheterna. Ja, hur ser dina dagar ut just nu? Nej, men det har väl varit mycket egen träning. Jag försöker att hålla samma rutiner som jag hade under en vanlig säsong. Så att jag försöker att liksom göra klart min träning på förmiddagen. Och sen tillägna eftermiddagarna åt att plugga. Och sen får jag titta på serier och ha kul på kvällarna. Hur gör du för att hitta motivationen att hålla egenträningen igång? Nej, men jag försöker tänka liksom att allt jag gör idag kommer ha någon typ av påverkan i framtiden. Det har varit svårt liksom att sätta jag kan inte säga ett speciellt mål att då ska jag vara som mest fit, för vi vet inte än hur det kommer se ut. Men jag försöker att tänka att vad jag än gör nu, det kommer spela roll i det stora hela. Och det är egentligen så här, den som håller sig bäst igång nu är ju den som kommer ha mest fördel av det i framtiden. Och hur är det med det här då, att lyckas verkligen bara fortsätta kämpa? Hur går det här snacket upp i ditt huvud? När du gör en miss på plan exempelvis, om det nu någon gång skulle hända, vad säger du till dig själv? Jag kan faktiskt vara ganska elak mot mig själv. Så det är något som jag ändå har fått jobba med, tror jag. Det var ännu värre när jag var yngre. Jag har alltid varit väldigt hård mot mig själv. Och kanske varit dålig på att liksom tänka rationellt och tänka också ge mig själv beröm. Så att det är någonting jag försökt jobba bort. Och nu känner jag att jag är bättre på att liksom kunna säga till mig själv, Magda, det där var inte tillräckligt bra, men att då vända det till någonting positivt och göra det rätt nästa gång istället för att det ska bli till någon negativ spiral. Det pratar vi mycket om i landslaget, att det viktigaste är liksom att okej, man gör fel, men det viktigaste är att ta nästa och våga göra en aktion igen. Jag vet ju att du har något speciellt mantra som du brukar tänka på när allting går emot den. Berätta, vad är det? Ja, det är faktiskt min syster som vi pratar mycket om ledarskap och sånt här, men hon är ju en helt annan bransch. Hon är ingen sportmänniska på det sättet. Hon jobbar inom fastighetsbranschen, men hon och jag pratar mycket ledarskap ändå, för det relateras ju, det är ju samma principer överallt. Och hon berättade om jag tror att det var en brittisk olympisk ett roddarlag som hade ett mantra, eller utvecklade ett mantra som heter, de tänkte alltid inför varje aktion de skulle göra, så ställde de sig själva frågan, will it make the boat go faster? Så det var liksom deras mantra att okej, ska vi stanna kvar och köra lite extra gym idag? Och så tänker man liksom, will it make the boat go faster? Ja, men det gör det. Och så kör man på det liksom, så har man det som motivation i allt man gör. Det tycker jag är ganska inspirerande, för att vi är ju heltidsproffs 24 timmar om dygnet. Om jag kan liksom hitta de här marginella gainsen i allt jag gör, så kommer det i slutändan liksom betyda jättemycket. Du är ju inte bara en ledare, utan du väljer ju också, tänker jag, i viss mån dina egna ledare när man väljer lag och så vidare. Man brukar ju prata mer och mer om det idag, att inte bara en chef som väljer sina medarbetare utan också tvärtom. Vad är de viktigaste egenskaperna du letar efter när du ska välja en ledare? Jag gillar ju ledare som är tydliga i sin retorik och tydliga i sin filosofi, utan att för den sakens skull vara någon pushover som liksom ser den här hierarkin och ser att den kan utnyttja den hierarkin. Där tycker jag ju Peter är otroligt duktig på just det, att kombinera att vara en tydlig och rak ledare, men också ha en förståelse för att alla är olika och acceptans över individerna i laget. Så det tycker jag liksom är det optimala, och där tycker jag att Emma Hayes också i Chelsea är ett bra exempel. Hon har också en väldigt stor acceptans att alla vi kommer från olika länder, olika kulturer, olika bakgrund, personligheter. Att allt sånt måste man liksom faktorera in för att få ut det mesta av alla spelare. Så att, det tycker jag nog är det absolut viktigaste i ett fotbollslag, och speciellt i ett klubblag. För i Sverige har vi ändå liksom svenska identiteten, men i Chelsea blir det ännu tuffare, för där kommer vi från hela världen och det gäller liksom att ena oss, och det tycker jag att Emma är väldigt duktig på speciellt. Det är ju en del motvind i världen överhuvudtaget nu. Jag vet att du har någon speciell liten tanke om just det här med motvind, hur man kan tänka när det är motvind för att ändå hitta kraften att
orka upp? Vad brukar du tänka då? Ja, men det är ju ett ganska klassiskt ordspråk ändå, men jag tycker att det är fint och jag tycker att det ger en extra motivation när det går tufft, och det är just det här uttrycket att drakar lyfter i motvind. Jag tycker att det är en väldigt fin liksom, beskrivning över hur man kan hantera motvind. Att det faktiskt ofta är någonting som i slutändan stärker en. Klokt. Om du nu får bjuda på dina 3 bästa tips, ledarskapstips, hur du leder dig själv och hur andra kanske kan inspireras. Vad skulle det vara för 3 tips? Ja, men för mig är liksom mitt absolut största ledartips för mig själv när jag vill vara en ledare i Chelsea, det är att alltid lead by example. Det blir det engelska här, men det är lite inmatat i hjärnan. Att alltid liksom ja, men det jag kräver av andra ska jag liksom visa upp i första hand att jag gör. Så att jag vill alltid leda av exempel. Jag vet inte exakt hur man säger det på svenska, men jag tror folk förstår. Och sen skulle jag säga just det här, ha en lyhördhet, att alla är olika och det gäller att hitta vad som triggar varje enskild individ för att få ut det mesta av dem, av just den personen. Men sen också ha en tydlig, rak strategi för hur man ska lyckas. För att få med folk och få känna den här tydligheten, men sen liksom att man har de här individuella modifikationerna i det. Stort tack Magdalena Eriksson för att du var med i Inblick blågult. Så hoppas jag som sagt att vi ses riktigt snart.